Jag tänkte i det här avsnittet snabbt gå igenom hastighet. Hastighet, vet du säkert vad det är? Det är ju någonting som vi färdas med när vi kör bil eller cyklar eller går. Man kan mäta mycket i hastighet. Och medelhastighet är den sträcka du har färdats om du har kört med samma hastighet i en timme. Och man brukar förkorta det kilometer per timme, säger vi. Det är viktigt att kunna tolka det här. Kilometer per timme, alltså kilometer delat på timme. Det blir tre formler som man måste kunna här. Men S är lika med V gånger T. Alltså SVT känner du säkert till. Visst gör du det? Det är på TV:n ju, SVT. Och man kan utgå ifrån den här. Egentligen kan du denna och kasta om bokstäverna så kan du alla de här tre. S står för sträcka. Sträckan du kör. V står för hastighet. Och T står för tid. Och nu kan du räkna ut saker beroende på vad de frågar efter i uppgiften. Frågar de om vilken sträcka, till exempel kan vi ta, vi gör ett exempel här. Vilken medelhastighet har Dalle då, jag som har kört, om jag kör 210 kilometer på 3 timmar. Ja, då ska vi se vilken medelhastighet har Dalle om jag kör 210 kilometer på 3 timmar. Hastigheten, det är den de frågar efter. Sträckan. Vad är sträckan? Jo, den är ju i kilometer i en sträcka. Eller meter kan det också vara. Eller det kan vara centimeter eller mil. Eller så. Men nu var det kilometer. 210. Det är bra att skriva upp så här. Sträckan 210. Alltså det du får veta i uppgiften. Tiden. Vet vi tiden? Jajamän, det vet vi. Det är 3 timmar där. Och så har vi ju SVT här. Men nu vill vi ju inte veta sträckan. Sträckan vet vi ju redan, den är 210. Hastigheten är det vi vill veta. Och tiden är 3 timmar. Vi sätter in istället för de här bokstäverna som vi vet, sätter vi in de här siffrorna. Sträcka, det är ju samma sak, lika med här, likhetstecknet. Jätteviktigt att veta det, att det är lika mycket de här två sakerna. Alltså sträckan är samma sak som 210. Då blir det 210 där, är lika med, den här ska vi göra så här för den är ju så viktig, SVT att komma ihåg. Hastigheten vet vi inte, det är den vi ska räkna ut. Gånger tiden. Tiden vet vi, det är 3. Då vill vi alltså ha V:et, alltså hastigheten, helt självt här. Det här blir lite som en ekvation. Hastigheten vill vi ha där och alla siffrorna på andra sidan. Hur får vi bort den där trean? Jo,
Om vi delar med 3 här så får vi bort den. För 3 delat på 3, det är ju 1. Och det får vi göra om vi gör exakt likadant på andra sidan. Man måste göra likadant för att vi får inte ändra värdet på talet. Gör vi likadant på båda sidor likhetstecknet så ändrar vi inte värdet heller. 210 delat på 3, det vet jag är 70. Och vi har bara V kvar där. Och V är ju då förkortningen på hastighet. Så svar. Hastigheten är 70 km i timmen. Så det viktiga här är att du kommer ihåg SVT och att kasta om bokstäverna beroende på vad det frågas efter. Skriv ner hastighet, sträcka, tid och så skriver du det du får veta i uppgiften. Okej. Hoppas det var till hjälp det här. Tack.